God morgon! Alltså jag är så taggad. Det är snart helg, det är torsdag, det är sol ute. Det finns så mycket grejer att vara glad för. Vi har en jättekul dag att se fram emot. Jag tänker att ni ska få hänga med liksom på min dag idag och sen på helgen för att det ska bli en så mysig helg. Nu ska jag och Lojsan hålla ett event för Bubble Room. Alltså så sjukt kul. Vi frontar ju deras sommarkampanj. Så det var därför vi var iväg och fotade i Biarritz för några veckor sedan. Så att nu på morgonen så ska vi hålla ett litet event för några få vänner i deras alltså i Bubble Rooms nya pop-up på Stureplan. Alltså det här är så fett. Alltså jag satt och sminkade mig nu på morgonen och var så här: gud, det här är så sjukt att jag... Alltså för några år sedan hade jag ju bara, men gud, de skulle aldrig någonsin välja mig till och från. Eller förstår ni vad jag menar? Att man känner så här, gud vad sjukt. Man måste stanna upp och typ tänka och vara så här: wow. För några år sedan så hade man säkert drömt om vart man är idag. Förstår ni vad jag menar? Men ni ska få hänga med på dagen idag. Den här, nu har jag ju mjukisbyxor på mig under. Ja, jag visar outfiten när jag är på plats istället för att jag måste gå nu. Att jag ser ut så här. Men det är bara för att jag ska ha på mig den här gula klänningen på eventet. Och det känns ju... det känns lite konstigt att gå liksom så uppklädd. Så att jag tänker att jag sätter på mig ett par mjukiskläder. Men jag vill inte att den här ska bli skrynklig. Ni fattar. Jag couldn't care. Alltså folk får titta och tro att jag ser ut så här. Nu är jag framme i Bubble Rooms pop-up och träffar Bubble Room tjejerna igen. Så kul. Och som sagt, Lojsan är på väg. Hon är sen i vanlig ordning. Men till hennes ursäkt eller vad man ska säga så hittar hon ingen parkering. Men alltså tjejerna, ni har gjort det så fint här. Det här är helt sjukt. Kolla. Alltså de ska få plocka egna blombuketter och alltså allt matchar kollektionen så bra också. Och så lite god frukost. Och The Baker's Journal heter hon på Instagram. Har varit här och fixat liksom frukosten till alla. Alltså ser ni fint det här är? Det här är det sjukaste. Bubble Room säljer ju Bajolima i butiken också. Och de har träffat en liten goodiebag till mig och Lojsan. Så gulliga. Känner du lite tuffare idag? Titta vad fina smycken. Så gulliga örhängen. Oj vad söta. Oj, cute! Jag ska byta till dem. The Queen has arrived. Va? The Queen is here. The Queen is here! Hello! Hej! Hej! Vilken snygg klänning. Nej men, du med! Oh my god, matchar vi! Så mysig frukost. Nu blir det lite playdates här. Hanna, hur känner vi för det här? Det är liksom... De började prata om L och Hanna bara L-galan, eller vad pratar de om? Ja. Okej, nu slutar vi prata om barn, hörni. Jättemysigt event i alla fall. Men menar ni att jag är söt eller är ni ironiska? Nej men jag tror ju att man undrar ju vad kan släppa hem. Jag sa det, jag går liksom så här på stan och bryr mig inte. Men gillar du min outfit? Men jag älskar dig när du går kväll så här. Ja, mormor. För nu när jag går med er så skäms jag inte lika mycket över min outfit. Men det, jag gick så här hemifrån, det är sjukaste. Men vad fan. Det roliga är att jag hade ju absolut tittat om jag såg någon annan gå så här. Ja, för men bara för att det är... mycket lager mens. Man bara tar av dig klänningen. Så hade du sett Jag är tillbaka på Burner Studio. Eller det vet ju inte ni, jag var här igår på ett event. Och nu har Moa ett litet träningsevent här idag. Så trevligt, man älskar ju att kombinera träning med event. Alltså otroligt. Och det är världens sötaste hund här. Hej! Nej, så är inte det här sötast ni sett. Hej! Oj! Oj! Hey! I got 99 problems but an outfit ain't one. Det ser typ ut som jag har knutit på en sjal. Och att jag tänker att det här är liksom... Vad heter det? It's fashion. It's called fashion, mom. Jag är hemma, jag fixar till mig för att jag såg ju, ja, det var så svettigt det här passet. Och jag är helt slut. Vi käkade lite lunch också. Och nu ska jag spela in samarbeten. Så att jag har lagt ut
mina looks och ska filma en TikTok för mobilskal. Så jag ska ha massa olika looks och grejer. Tänk att ni kanske vill veta när jag jobbar och sånt där hemma. Så att nu blir det lite jobb. Vi ses lite senare helt enkelt. By the way, hur fin var den här klänningen? Nu kanske man ser, nej. Från Pepper Mayo. Älskar. Jag har jobbat hela eftermiddagen, stativet i högsta hugg. Och nu har jag hoppat in i duschen och känns så skönt. Jag har typ fått lite dålig hy så att nu körde jag lite eye patches. Eller pimple patches heter det. Så. Nu går jag bara runt här. Gud vad jag säger mycket. Jag kan verkligen inte tänka. Vi beställde indis igår så att vi har kvar lite indiska rester så att det ska vi äta ikväll. Och det så var det med det. Man bara, jag bara berättar lite vad som har hänt. Så tråkigt. Ni bara, ja, vi fattar. Det blir roligare i helgen, hörni. By the way, alltså vi såg The Last of Us avsnitt 2 säsong 2 igår. Jag är så lack. För er som inte har sett så vill jag inte spoila, men jag kan ju säga att det är någon som dör. Och det är fan vad sur man blir. Nej, inte okej. Nu vill man typ inte fortsätta kolla. Klockan är 9 och vi ska redan gå och lägga oss. Jag är så taggad. Alltså förlåt, men när kommer man i säng så här tidigt? Vi säger ju alltid att vi ska försöka komma i säng tidigare, men det blir ju aldrig så. Men ikväll. Och det sjukaste av allt är att Jonas erbjöd sig. Alltså han brukar ju killa mig på ryggen varje kväll. Men det brukar alltid vara att jag ofta frågar. Så här, kan jag få lite mil på ryggen? Men nu, alltså... Han frågade innan jag ens började fråga, så jävla gullig. Han skrev på svensexa i helgen. Så tråkigt för mig alltså. Kolla på vad jag har råkat göra med toaletten också. Det här är det absolut sjukaste. Varför säger jag att allt är det absolut sjukaste? Man bara, det finns ju sjukare saker som har hänt. Men alltså jag satte mig ner på toalocket och det gick sönder. Det var faktiskt väldigt sjukt. Hur fan kunde den liksom gå av mitt på tur bara av att jag satt på den? Jonas bara, du måste ju ha liksom gjort någonting. Jag bara, nej, jag satte mig ner. Nej, riktigt dåligt. Jag skyller på själva sitsen. Jonas har beställt ett nytt lock. Ja, godnatt hörni. Nu har Jonas åkt iväg på svensexa. Och som sagt så är det inte världens roligaste dag. Med tanke på att jag också fick min mens. Man bara, jag ska sluta tjata om det. Men ni är faktiskt fler som skriver till mig varje dag. Och typ alltså så här, tackar mig för att jag pratar om det här med missfallet. Och med det här med att man vill bli gravid men inte blir det. Och så vidare. Ja. Jag tänker att jag pratar om det när det ändå... Alltså det är ganska svårt att inte prata om det när det är så stor del av ens liv liksom. Men jag ska bara försöka vända det här. Jag sa till Jonas att jag typ ändå hade det här på känn. Att mensen skulle komma nu. För att jag liksom inte haft några graviditetssymptom. Och jag har haft PMS i veckan också. Så att jag var så här, ja det kommer ju vara mensen som kommer. Så jag tänker att jag bara ska ha verkligen en så här, alltså jag ska få massa jobb gjort idag, men sen ikväll så ska jag ha riktigt så här, ta hand om mig själv. Jag ska bara vara snäll mot mig. Man var jättekonstigt att vara snäll mot mig, men nej, jag vill liksom duscha, tvätta håret, ha riktigt så här myskväll och sen ska jag göra allt jag är sugen på, massa gottis. Jag ska ha hundvakt så att jag är så taggad på att ha lite mys med en mysig hund. Nu när Jonas är på svensexa hela helgen också. Alltså hur kan han lämna mig så här? Det är så jäkla otrevligt. Fy fan. Man bara, jag ska liksom jag är ju borta hela tiden så att jag ska inte säga någonting. Men jag hoppas att han får det väldigt kul. Han var väldigt otaggad nu innan. Jag tror att det är för att det blivit mycket alkohol för oss senaste tiden. Hörrni, jag ska försöka ta tag i resten av det. Men det är skitkallt, förlåt. Men det är växlande fint väder. Men det är svinkallt. Och jag försöker fota liksom pyjamas som är jättetunna och kalla, som kommer vara skitfina under sommaren. Men det är ju iskallt att fota det nu. Så att det tar liksom emot. Jag måste samla kraft till att klä av mig och stå med gåshud. Skicka styrka till mig.
jag har hämtat paket som ni såg. Jag har fotat klart alla samarbeten och jag står och alltså har uppe blommor här. Så, fy fan vad cringe. Nej, herregud. Jag fick ju lite blommor på mitt och Lojsans event igår. Så att, och de började se lite trötta ut. Så att jag har hackat upp dem i lite mindre. Alltså hur glad blir man inte av det här? Nej. Jag ska sätta ut dem lite överallt i lägenheten. Det känns otroligt. Alltså vilken otrolig start på den här helgen, va? Just det, sen är det en väldigt speciell kille som är på väg hit right at this moment. Jag sa till Jonas, jag bara, vet du vem jag ska hänga med imorgon? En kille. Och så fick han gissa. Han bara, varför inte? Men det är ju Bruno som är på väg. Han är väldigt gosig. Han ska sova över med mig. Jag har väl redan berättat där. Jag ska vara hundvakt till min favorit Bruno, som ni har träffat tidigare. By the way, jag fotade ju samarbetet på, alltså via min lilla tripod. Och det är så mycket mer utmanande att fota med tripod utan att personen, alltså att det är en person som fotar den. Jag tycker dock att det är skönt att använda såna här hemma, för det känns liksom onödigt att någon ska hjälpa ändå. Men alltså jag kollade igenom nu, den sista looken som jag fotade tog jag alltså över 1500 bilder. För att man liksom går fram och tillbaka och så fötterna kuts ut, så måste man vinkla om, gå tillbaka, fota. Och den tar ju, jag har en app som så här tar, det är som att den tar så här, så att då kan jag liksom röra mig lite och så tar den bilder åt den. Men det är det sjukaste, så att förmodligen då för det var 3 looks som jag fotade. Jag har ju typ tagit alltså typ 4-5 tusen bilder. Det är en del att gå igenom, så att det ska vi göra nu. Så fort Bruno har kommit och så fort jag har fixat det här. Men det är därför jag brukar säga till Jonas, kan du snälla hjälpa? Alltså ibland är jag hemma och ska försöka fota med den här. Det är just att man inte ser vad som kommer i bild. Gud mamma, det finns större problem i den här världen. Herregud. Det är så jobbigt att man hamnar ur bild när man fotar med tripod. Men man får klaga över vissa små saker, eller hur hörni? Vi båda fattar att det är liksom inte att jag inte själv tycker att det är ett stort problem. Bruno is here. Alltså den bästa killen. Älskling. Alltså, tycker ni att det är äckligt med hundpussar? Får en puss? Nej, okej. För att jag tycker inte det. Hans mun luktar jättegott. Jag hade ju, gud vet ni det? Jag hade ju en Yorkshire terrier, eller min familj hade. Älsklingen. Nej, jag hade en Yorkshire terrier, eller min familj hade. Så att från när jag var typ 12 till han gick bort 2021 tyvärr. Man bara, ni ser inte mig. Och han var världens gulligaste. Alltså han var verkligen en sån här surgubbe. Även fast vi kastrerade honom så juckade han på liksom allt hela tiden. Han var som sagt, alltså han typ morrade och bet. Men så det var så stelt typ om folk kom fram och bara, bits han? Man bara, nej. Han brukade inte bita randoms, men typ om man till exempel när man skulle när vi sov i sängen och man skulle flytta på täcket, då blev han jättesur för att han gillar ju liksom inte att någon flyttar på honom. Så då kunde han liksom hugga mot täcket typ. Alltså riktig karaktär den där killes. Och han hade alltså mot slutet, för den rasen, alltså de flesta små hundar har ju problem med tänderna. Att det är det, stora hundar har liksom problem med leder och sånt, och små hundar får liksom problem med tänderna. Hans mun luktade de ruttnade bort tänderna. Även fast vi tvättade, alltså borstade varje dag. De blev liksom svarta. Och så tappade han tänderna. Alltså älsklingen. Så det luktade ju inte gott. Och det var inte nice att få liksom hundpussar av honom. Jag tyckte dock det ändå. Alltså dock verkligen på slutet. Det var illa. Men den här fräscha har ju jättegod andedräkt. Jag tycker det är så mysigt med liksom... Det är så mysigt med hundandedräkt.
För att det är så här, om de inte har jättedåliga tänder. Men så här valphundande direkt, förstår ni vad jag menar då? Så, alltså det är så mysigt. Det är det och liksom bebis huvud. Det är 2 otroliga dofter. Men förstår ni det här myset? Det känns väldigt bra nu när man ska vara gräsänkling under helgen. Brukar ni säga det, eller är det också jättetöntigt att säga gräsänkling bara för att ens kille är borta liksom? Men jag har ju mansfritt, jag tänkte säga pojkvänsfritt, men mansfritt hemma. Eller nej, det har jag inte längre. Det är ju en man i huset. Och Sebbe sa att han behöver gå ut på en liten promenad, så jag funderar på om man ska göra det nu när det fortfarande är sol. Sen blir det muskväll. Jag är ute och går med Lillponken och följer alla tjejerna som är på väg till Elgalan som är idag. Alltså bland annat Lojsan, Klara, alltså alla de ska ju gå och det känns så pirrigt. Man bara, för mig också, att jag får följa med. Så att nu håller jag på att kolla på alla tjejernas alltså snap stories och herregud. Jag undrar liksom om det är kul på sådana där galor eller om det liksom bara är stelt där inne. Typ Met-galan. Alltså det hade ju varit så fett att bli bjuden och få klä upp sig sådär fin. Men är det kul där inne? De har ju på sig såna här klänningar som man typ knappt kan sitta och äta i. Vad händer där inne? Ja, funderingar. Men jag älskar ju alltså så här, alla tillfällen när man får klä upp sig och jag vet inte, bara så här, kul med gala. Så att det känns som att det är ändå väldigt roligt hela den biten. Och därför känns det jättekul att man har några kompisar som är bjudna så att man får hänga med dem lite i alla fall på Snap. Och jag och Bruno ska ha myskväll. Ni bara, vi vet. Alltså gourmet food for a gourmet dog. Men det här ser så äckligt ut. När vi hade Ackerman, alltså Achilles som sagt, han mot slutet så liksom han vägrade ju typ att äta med hans dåliga tänder. Och det enda han åt på slutet var liksom kattmat från Lidl. Det var hans absoluta favorit. Så vi var så här, om det liksom får honom att äta så får det bli det. Det är liksom så här skillnaden på. I början så körde vi så här Royal Canin, så lite lyxigare torrfoder som skulle vara anpassat efter just hans ras. Och sen på slutet liksom kattfoder. Jag antar att det är egentligen inte så bra för deras mage. Men hans mage mådde toppen. Det var liksom hans tänder där som inte mådde så bra. Dinner is served. Kom då Bruno. Kom då. Sitt. Varsågod. Duktig visst. Och nu ska ni se. Det här tar liksom 30, alltså inte, nej kanske 14 sekunder för honom att äta upp. Gott. Så myset att komma ut till den här lilla kringlan. Ska vi börja vår myskväll nu? Ja! Jag är så taggad. Vi ska göra en riktigt trevlig snacksbricka. Jag bakade en citronkladdkaka inför ett samarbete. Eller jag bakade smeten till det. Inför ett samarbete för 1 eller 2 dagar sedan. Och då bakade jag bara halva smeten. Så sparade jag resten till idag. Så den ska vi baka och så ska vi göra en massa annat gott. Alltså allt jag är sugen på. Vi ska ju, alltså jag ska ju ta med mina systerdöttrar och min syster och hennes man till Gröna Lund imorgon. Och när Johanna berättade för tjejerna att vi ska till Grönan så reagerade de så jäkla gulligt. Alltså kolla. Jag är jättetaggad. Hur taggad är du? Och så ska vi åka Högsta med dig och mamma. Så får pappa och Alba och kommer inte Jonas följa med. Alltså så gullig. Och sen Jusse! Vad sa du? Jusse! Bäst. Aj!
Vad ska du göra imorgon då? Alltså världens gulligaste. De är så taggade på Grönan. Så att det ska bli väldigt mysigt. Så gulligt att Juni bara... Josse och mamma får följa med och åka i högsta. Och pappa och Jonas får sitta med Alba och vänta. Och sen bara, men Jonas ska inte med eller? Han är ju på svensexa. Förstör allting. Vi har lagt upp lite snacks som vi ska ha. Och jag ska spela in till TikTok i vanlig ordning. Så att jag tänker att ni kan få en liten snabb spolning. Jag gör min lilla snacksbricka så får ni se the final result. Nu blir det Girls of Stockholm. Jag har inte kunnat kolla på det jättelänge för vi var borta förra helgen. Och Jonas har inte velat se under vardagarna. Då har vi kollat Robinson. App, det är inte till dig. Nu mår man bra. Fattar ni hur lyxigt, alltså hur bra är livet? Alltså det värsta som finns. Eller man bara, det värsta som finns. Alltså jag ska alltid krydda så mycket när jag pratar. Men när man försöker sjunga seriöst. När man verkligen inte kan sjunga. Thank you. Ja Bruno, jag vet. Kom här. Nu åker vi. Woo! Och du fattar ingenting, men jag är så taggad. Det här är drömmen hörni. Det här är life. Just det, jag vet inte ens om jag visade resultatet. Så här blev alltså snacksbrickan. Det är mina favoriter. Ni vet ju redan. OLV cheese crunchers hot. Maudis chili cheese chips. Lite ranch dip. Lite citronkladd kaka med cream cheese frosting. Fanta Lemon Zero, Pandis sour cola, lite cornichons med smetana och honung, oliver, hallon och blåbär. Alltså, hur trevligt ser inte det där ut? Nu ska jag gå ut med byrackan. Klockan är typ 22:15. Jag hatar att gå ut själv när det är mörkt. Jag har blivit så mesig. Men jag tror att det är för att man liksom blir äldre. Och det händer så mycket hemska saker. Så man blir typ mycket mer medveten. Förut var jag så orädd. Och så här strong independent woman. Och sen när jag blev tillsammans med Jonas så har jag liksom blivit mer och mer mesig typ. Men det kan ju som sagt också vara en kombination av att man typ blir lite mer... Alltså man växer upp och lär sig vad som händer i världen. Men med det sagt så känns det som att det alltid är mycket folk i stan. Vilket jag tycker känns tryggt. Visst har jag berättat för er att att det var en man som försökte klättra in genom mitt fönster. Om jag inte har gjort det så kan jag dra det någon gång. Det är en lång story. Det var när jag bodde själv. Så vaknade jag mitt i natten av att det var en man som försökte klättra in genom mitt fönster. Man var... Det är inte konstigt att jag är lite rädd för att gå ut på kvällen. Men hörni, jag ska gå ut med hunden nu innan det blir för sent. Och sen ska jag lägga mig i sängen. Alltså kolla på det här lilla morgonfejset. God morgon! Ja, jävlar vad falskt. Jag och Bruno har varit på en liten morgonpromenad. Nu har jag sminkat mig och satt på mig lite kläder. För vi ska till Grönan baby. Så jag ska gå och lämna Bruno nu och möta upp min syra och barnen. Och så blir det Gröna Lund. Nu är vi på gång. Jag har lämnat Bruno. Och det här vädret gör mig så lycklig. Jag pratade med Jonas nu. Eller jag ska se om han vill ringa. Så jag vill liksom inte störa honom. Han är iväg på svensexa. Vi har hört det 5 gånger. Men han brukar alltid vara så bra på att höra av sig när han är ute och dricker. Så jag vill inte heller störa när han liksom är iväg på svensexa. Jag vill inte heller att han ska sitta med sin telefon hela tiden. Men det var ju lite sjukt att han inte liksom, han brukar ändå skriva någonting typ såhär, nu går jag och lägger mig eller så här. Och han skrev ingenting från liksom 12 på dagen när han försvann när han lämnade till nu klockan alltså 9:30 när han vaknade. Så att jag förstår ju att han skrev att han hade
lagt sin mobil i hans rock som han hade hängt upp. Och att det hade blivit, han skickade bild och bara jag mår så jävla dåligt. Så jag tycker lite synd om han blir så bakis. Och han har tydligen kört masken. Och alltså ni vet, försökt köra den här när man är på golvet och kör masken. Men det minns han inte ens. Och han har typ skadat axeln då nu för att han försökt köra masken. Hörni, när man skaffar en kille som alltid ska vara the life of the party. Det roliga är att han säger ju sig att han själv är en person som inte vill, eller som inte gillar uppmärksamhet. Men man bara, så fort han dricker så är han ju alltid the life of the party. Så att jag vet inte om det där stämmer. Hej tjejer, är ni taggade på Grönan? Ja! Oj, vad fina ni är! Får en kram eller? Busiga ninjor. Vilka busiga! Var det fin färg? Det är rosa ju. Vad sa du, Jenny? Nej. Vi ska gå på rosa mattan. Är det coolt? Vem ska åka karuseller? Du ska göra det. Alba, kan du säga? Visa. Wow, den måste man ha för att få åka karusellen. Ja. Kan du säga karuseller? Karuseller! Vad är det, Alba? Ska du high five? Oj, vad är det lite läskigt. Var det läskigt? De är jättesnälla ju. Ja, Alba fotade precis. Juni vill inte vara med. Nu kommer det sargade gänget. Hej Tintin, jag försökte vinka till dig, du såg inte mig. Jo, hon kom och skrek till mig och bara, mamma just det. Jag har gullig. Nu är det dags för nyckelpigan. Oj, nu har vi en... Alltså Johanna är också så obehaglig för du ville inte ha någon sås alls när du var liten. Så hon åt liksom clean korv. Det här är ett stort steg för mig att ens ha så. Ja, och jag var tvärtom, ville ha så mycket ketchup att jag alltså fick utslag i hela ansiktet för att jag åt för mycket ketchup. Ja, sås i livet hörni. Hemma från Grönan, fick snabbt hoppa in i duschen och svira om. Jag ska på Björn Gustafsson som ni förmodligen vet. Jag tror att jag har sagt det. Och det här blir kvällens outfit. Boots från Twist and Tango. Jag älskar att så här, man ser att jag har haft dem här ute. Oj, kolla liksom, det är sån där paljettglitter kvar. Och sen en liten kjol från Other Stories. Kavaj från Sanna Alexandra. Polo från Bubble Room. Twist and Tango kappa. Uniqlo, sån här, alltså de är ju lifehack. En sån liten tunn dunjacka från Uniqlo. Och min lilla nya LV som är second hand väska. Okej, nu måste vi springa. Nu har jag mött upp tjejerna på Mellqvist kaffebar, man bara, det är inte alls kaffebar. Jag gick till kaffebar, men det är matbaren där på. Det är så mycket folk på stan så vi behövde hoppa ur vår taxi och springa resten av biten. För att vi kom inte fram, alltså den rör inte på sig. Så att nu är klockan 10 i. Vi skulle vara här absolut senast kvart i. Men vi har ändå tid på oss, nu är vi typ framme. Sist in, men vi hinner i alla fall. Förhoppningsvis. Alltså tack för ikväll. Världens bästa kväll. Klockan är 23:30 och jag är redan hemma. Alltså goals. Det känns väldigt skönt att inte bli för sent ikväll. Och jag har haft världens bästa kväll. Förlåt, men hur fina vänner har man som kommer på en sån här present? Det är så klockrent. Och showen var så sjukt bra. Om ni får möjlighet, gå på Björn Gustafsson. Alltså starten blev vi lite rädda för att vi bara, det här känns lite som så här klassisk stand-up. Jag är inte så mycket för liksom klassisk stand-up. Du vet när alla sitter och skrattar i ett och samma rum. Alltså han mixade ju liksom låtar med prat. Och han är så rolig. Och låtarna han gjorde var så roliga. Det var verkligen hur bra som helst. Alltså det var typ nära på att börja gråta vid ett tillfälle. Kan varmt rekommendera. Och jag har haft världens mysigaste kväll. Och jag är så taggad på att liksom må bra imorgon. Och inte vara bakis. Det blev ju något till glas där på Sturehof. Men som sagt, är hemma tidigt. Så nu tänkte jag faktiskt göra mig något litet snack. Jag är lite sugen på mina cheese crunchers. Så att jag ska lägga mig i sängen och kolla på The Hills eller någonting.
och äta något litet gottis. God morgon hörni. Gud, jag har haft världens bästa helg. Fy fasen, jag älskar såna helger som är liksom perfekt kombination av alltså allt. Nej, gud vad mysig helg. Hörrni, jag tänker att vi får avsluta vloggen här. Vi ses nästa vecka. I love you. Glöm inte att prenumerera för fan.